Biologisk mångfald i svensk skog. I den här lilla föreläsningen har jag tänkt försöka berätta lite om de mest grundläggande förutsättningarna för den biologiska mångfalden i det svenska skogslandskapet och lite grundläggande om vilka hot den är utsatt för. Och jag som ska försöka berätta är Torbjörn Tyler och jag är docent i ekologi och intendent vid Biologiska museet vid Lunds universitet. Ungefär hälften av de uppskattningsvis 60 000 flercelliga organismer, olika flercelliga arter som finns i Sverige, är knutna till någon form av skogsmark och kan inte leva i andra typer av landskap. Av vissa organismgrupper, framförallt svampar och lavar och mossor, så är det betydligt mer än hälften av arterna som är knutna till skog. Medan exempelvis kärlväxter och troligen även insekter är det mindre än hälften som lever i skog. Men totalt sett så är skogen väldigt viktig för den biologiska mångfalden i Sverige. Även om det finns arter som är beroende av helt andra miljötyper också. Väldigt grovt så brukar man dela in skogen i Sverige eller landskapet i Sverige i 4 biogeografiska zoner. Som förstås i grunden beror på klimatet men definieras mer efter vilka arter som är dominerande, vilka trädslag som är dominerande i respektive klimatzon. Längst i söder har vi den emorala zonen eller lövskogsregionen. Större delen av Götaland och Svealand hör till den hemiboreala zonen. Större delen av Norrland hör till den boreala zonen med en vegetationstyp eller ett biom som brukar kallas för västlig taiga. Och sen i fjällkedjan och allra längst upp i norr så har vi den arktiska alpina zonen. Som sagt var bygger den här zonindelningen huvudsakligen på vilka trädslag som är dominanta i olika områden. Men vill man komplicera det hela lite till eller förstå det hela lite bättre så kan man fördjupa sig i var enskilda trädarter har sin geografiska nordgräns. Och då ser man att de här nordgränserna inte alltid stämmer överens med zonindelningen. Avenbokens utbredning i Sverige är i princip helt begränsad till den nemorala zonen. Medan bok och bergek, som är trädslag som ofta dominerar i den nemorala zonen, faktiskt finns i hela den västra delen av den borgenemorala zonen också. Ek och ask däremot slutar ungefär i gränsen för den borgenemorala zonen och den boreala zonen. Hassel och lind fortsätter en bit upp i den boreala zonen. Klibbal fortsätter upp längs Norrlandskusten. Alm finns, om än sällsynt, långt upp i fjälltrakterna. Medan granens nordgräns eller klimatgräns i princip definierar gränsen för den mellan den boreala och den arktiska alpina zonen. Och anledningen till att de här zonindelningen och trädslagens nordgränser är relevanta är förstås att väldigt många andra arter och biogeokemiska processer är knutna till de dominerande trädslagen i skogen. Det finns uppskattningar som säger att bortemot 5000 arter, andra arter då, är helt beroende av de viktigaste trädslagen, bok, ek, gran och tall. Om vi då börjar med den nemorala zonen i Sverige så är åtminstone den teoretiska uppfattningen att bok och avenbok är de dominerande trädslagen på torr mark i den nemorala zonen medan ask, alm och klibbmal är de dominerande trädslagen på vattensjuk våtmark. Och gran är i princip ett främmande trädslag som inte finns naturligt i den nemorala zonen. Det här är dock lite teoretiskt för det är tveksamt om det någonsin har funnits någon av människan helt opåverkad skog i den nemorala zonen i Sverige.
Stora områden avskogades redan under sten- och bronsåldern. Och den processen fortsatte sedan in i historisk tid. Och stora delar av landskapet var helt skogslöst, eller kanske nästan hela landskapet var skogslöst under historisk tid. Men det innebär inte att det helt har saknats träd. För framförallt träd som var nyttiga för människan på ett eller annat sätt, eller för människans boskap, har man förstås sparat eller till och med odlat vid gårdar och i betes- och ängsmarker. Den skog vi hittar i den normala zonen idag är dock till största delen plantager som har anlagts på tidigare jordbruksmark under 1900-talet eller slutet av 1800-talet. Det här innebär att skoglig biologisk mångfald i den normala zonen framförallt är knuten till områden med lång trädkontinuitet, och sådana områden är ganska få. Men det behöver inte innebära att det har funnits en kontinuerlig tät skog i de områdena, utan det räcker med att det funnits en kontinuitet av träd ända tillbaka till istiden eller till förhistorisk tid. Och den biologiska mångfalden är också hårt knuten till enskilda eller små dungar av gamla ädellövträd i ganska glesa, ljuslikna, parkliknande skogar. Och det här innebär att eftersom mångfalden är knuten till den typen av miljöer, så är igenväxning och förtätning av skogen ett allvarligt hot mot den biologiska mångfalden i den morala skogen som vi har idag. Plantagsskogsbruk resulterar i väldigt täta skogar där de flesta av de här arterna inte kan överleva. Där de biokemiska processerna är annorlunda. Men också bortstädning av enstaka eller små grupper av åldriga träd, till exempel för att de ses som säkerhetsrisker mot människor, är ett viktigt hot, ett allvarligt hot mot den biologiska mångfalden i skogen i den morala zonen. I den hemiboreala zonen, som då omfattar större delen av Götaland och Svealand, är tall och gran de dominanta gräslagen på torrmark, medan klibbal är det dominanta trädslaget på våtmark. Men de är inte så dominanta att de kan konkurrera ut alla andra träd. Framförallt efter störningar, naturliga eller människoskapade störningar, så kan flera olika ädellövträd hävda sig under en längre eller kortare tid. Och det är också så att människan aktivt har gynnat andra trädslag under lång tid, ända tillbaka till stenåldern, vilket påverkar vilka trädslagsfördelningar i den skog vi har idag. Från förhistorisk tid och fram till medeltiden så var den hemiboreala zonen en mosaik av skogslandskap och jordbruksmark och kulturlandskap. Sen under industrialiseringen så avskogades stora områden kring städer och gruvor och industrier, där man behövde ved och bränsle och kol och så vidare. Men det fanns också områden som inte, där det fanns mycket skog kvar. Och överallt så gynnade man nyttiga ädellövträd i mer parkliknande landskap kring slott och gårdar och där människor bodde och verkade. Det här innebär att den skogliga biologiska mångfalden i den hemiboreala zonen framförallt är knuten till otillgängliga bergiga områden och öar där det varit svårt att ta sig ut och såga ner alla träden och som därför har fått behålla sin skog. Samt till områden med gamla ädellövträd, framförallt ek, har gynnats av människan i ett parkliknande landskap och funnits under en lång period. Så det finns en lång kontinuitet av parkliknande ekskogar till exempel. De största hoten mot den biologiska mångfalden i den hemiboreala skogen är avverkning av de områden som tidigare aldrig har varit avverkade. Ofta områden som har ganska låg produktionsförmåga av skogsbruket klassas som impediment, men som man ändå kan få för sig att avverka om det blir ekonomiskt lönsamt. Till exempel för att producera biobränsle eller någon annan ny typ av skogsråvara som inte har varit efterfrågad tidigare. Men det är också så att igenväxning och förtätning och igenplantering av gamla tidigare öppna skogar, parklandskap, är ett allvarligt hot på många
arter och en stor del av den biologiska mångfalden även i den hemiboreala zonen. I den boreala zonen, som sträcker sig ungefär från Norrlandsgränsen och norrut, så är tall det dominerande trädslaget på torrmark, medan gran och i viss mån groal dominerar på våtmark. Asp och björk kan bli tillfälligt dominanta efter olika typer av störningar, men blir med tiden utkonkurrerade av gran och tall om det inte sker några nya störningar. Ädellövträd finns här och där även i den boreala zonen, men endast som relikter från tidigare tidsperioder med varmare klimat eller en annan markanvändning, ofta i klippranter med särskilt varmt lokalklimat. I den boreala zonen hade vi ett ganska kontinuerligt och sammanhängande och dominerande område med kontinuitetsskog ända fram till mitten av 1800-talet. Visst hade det funnits viss mänsklig påverkan, men inte så att områden blivit avskogade i någon större omfattning. Och kalavverkning började egentligen först vid mitten av 1900-talet. Men som sagt, mänsklig påverkan hade funnits tidigare. Bland annat genom renbete som är en rätt betydande form av påverkan. Men också genom lokala svedjebruk där man bränt ner skog och odlat upp mark. Den skogliga biologiska mångfalden i boreala zonen är därför knuten till nästan all skog som inte varit avverkad tidigare. Vilket tills nyligen innebar nästan all skog. Men under 1900-talet så har arealen icke tidigare avverkad skog minskat drastiskt, en process som tyvärr fortsätter i snabb takt. Men mångfalden är också i hög grad knuten till områden med naturliga eller naturliknande störningar. Områden som utsatts för brand, översvämningar, naturliga ras och så vidare. Eller lokala mänskliga störningar kring bosättningar har ofta en hög biologisk mångfald. Det absolut största hotet mot den biologiska mångfalden i den boreala zonen är kalavverkning och ofta följd av etablering av plantageskogar, ibland med främmande trädslag. Men på längre sikt så kan även brist på naturliga störningar, störningar som förhindras av människan eller minskad renbete, leda till en minskad mångfald i skogslandskapet. Och eftersom många arter den boreala zonen är vana vid eller anpassade till att leva och spridas i ett vidsträckt kontinuerligt skogslandskap, så är fragmentering av skogslandskapet ett allvarligare hot mot arterna i den boreala zonen än mot de arter som finns i södra Sverige, där skogslandskapet under lång tid har varit fragmenterat. Det är risk att det finns en stor utdöende skuld, arter som fortfarande finns kvar i små isolerade områden, men som inte längre kan sprida sig därifrån och i princip inte har någon annan möjlighet än att dö ut efter längre eller kortare tid. Om vi inte på något vis hjälper dem att återfå en tidigare mer vidspridd utbredning. Och slutligen då i fjällkedjan och i den arktiska fjällkedjan och längst i norr i den arktiska alpina zonen. Så är fjällbjörk, en variant av glasbjörk, det ensamt dominerande trädslaget. Även om gran och tall och groal kan finnas i områden med särskilt varmt lokalklimat och längs vattendrag där förutsättningarna för trädväxt är särskilt gynnsam. I den arktiska alpina zonen har vi fortfarande en vidsträckta kontinuitetsskogar som aldrig varit avverkade. Även om även dessa skogar har en långvarig påverkan av framförallt renbete och lokalt även av andra betesdjur, kor och får, som man haft uppe i fjällskogarna, säkert sommartid. Det här innebär att det finns en skoglig biologisk mångfald nästan överallt. Men på grund av de klimatologiska förutsättningarna så är det ganska få arter som överlever i de här arktiska alpina skogarna som helt enkelt tål klimatet där. Och eftersom det bara finns ett dominerande trädslag så begränsar det också vilka andra arter och processer som kan försiggå där.
Vilket innebär att mångfalden trots allt inte är så jättestor, fastän det är ett sammanhängande kontinuitetsskogslandskap. Hoten mot den biologiska mångfalden i den arkalpina zonen är förstås som överallt annat avverkningar. Tidigare har det främst varit för att anlägga turistanläggningar som det har avverkats i den arkalpina zonen. På senare tid har det tillkommit avverkningar för vindkraft. Och också försök att bedriva skogsbruk i områden där man tidigare inte har bedrivit skogsbruk därför att det anses allt för svårt att få skogen att växa igen. Men med ett lite varmare klimat och med efterfrågan på andra skogsprodukter så har skogsägarna i den arkalpina zonen också börjat intressera sig för kalhyggesbruk, vilket börjar bli allt mer akut hot. På lite längre sikt kan även förändringar i betestrycket från framförallt renar men även annan tamboskap, fäbodvallar och liknande leda till minskad biologisk mångfald i den arktiska alpina skogen. Gemensamt för alla typer av skog är dock att den biologiska mångfalden är beroende av framförallt två processer som genererar mångfald i skogen. Det ena är den grundläggande naturgivna variationen i topografi, geologi, hydrologi och klimat som skapar en variation och förutsättningar för olika arter och processer och gener att överleva. Och den andra är olika typer av störningar som resulterar i att det skapas nya miljöer för biologisk mångfald, ofta genom att tillfälligt slå ut de arter som har vuxit där tidigare eller funnits där tidigare och därmed ge plats för arter som kanske inte är lika konkurrensstarka att överleva under en kortare eller längre tid. Det här innebär att den biologiska mångfalden inte är jämnt fördelad över skogslandskapet och att det i vissa områden är lägre biologisk mångfald än i andra beroende på att störningar och den naturgivna variationen är lägre. Företeelser och strukturer i skogen som resulterar i ökad biologisk mångfald är till exempel källor, bäckar och stränder, sumpiga områden, sumpskogar och myrar. Men också väldigt viktiga är klippbranter, raviner, framförallt om det exponeras ovanliga bergarter som specifika arter och genotyper och processer kan vara knutna till. Mycket viktiga är också gamla och sjuka och döda och döende träd som ger livsutrymme för både arter som lever i och på träden men också ger tillfälliga luckor i det annars sammanhängande trädtäcket och släpper ner ljus till marken så att arter kan leva där tills nya träd har vuxit upp. Väldigt viktiga är också störningar orsakade av brand. Brandfält har ofta en annan biologisk mångfald än icke-bränd skog. Vindfällen skapar mindre störningar och erosionsbranter som naturligt rasar eller orsakas av människan skapar en variation och därmed utrymme för flera arter. Påfallande viktiga är, märkligt nog kan man tycka, också olika typer av kulturlämningar, alltså spår av tidigare mänsklig verksamhet, ruiner, ödegårdar, industriminnen, gruvor och liknande, eller gruvlämningar, bidrar till att skapa variation och bidrar till att föra in element i skogslandskapet som inte skulle finnas där annars och som därmed ger plats till en ökad biologisk mångfald.